white. Now he can't climb because he's white. Going up and down. Kör sidlet sen. Klättrar du på det? Snälla. Vad är det allt för det där? Du kan inte hoppa till det. Jaha, fan. Hoppa den gröna sen. Shit, jag tror man kunde få tag på den så här. Nej. Det är ju sjukt när man hoppar. Man svingar sig så här. Man hoppar så långt som möjligt så här och tar. Det är bra grepp alltså. Tjong, man får ut sig så här. Det finns ju så här världsrekord i Dino. Man ska hoppa till två. Ni är världsrekordtagare. Sam. Det är så här till sidor hoppar. Då ryker armen. Fan, det här Vad var rekordet? 2,70. Ja, det är fan stört. är ju mitt fot nu. Ja, jag ska. Oj, ballerinan. Ta på utsidan. Åh, shit. Jag har en rakt ovanför huvudet. På utsidan, på kanten. Shit. Fel väg. Panik. Sam här. Jag sa inte det. Kolla den där. Jag hade den precis ovanför huvudet. Precis som Den förr. där. Vi hade fel hand helt. Hur fan ska jag ta den där? Ja, hur fan ska jag ta den där? Jag hade en hand. Ja, då kanske den där. Sen är den där. Men jag får ju knappt grepp på den. Ja, det är svårt. Ja, om man håller så här. Så ser det ut att man ska hålla nu på det. Men istället för chips så säger vi nytt. Ja. Såna har man bra grepp om. Vad vet du? Chips är men Nippos chips är smart. Det vore något. Det är nya grejer. Ja. Där. Switch. Där. Switch. Man kan. Men du vill försöka få den där med höger handen. Stora på lutet. Du behöver nästan. Den stora där alltså, någonstans. Rakt upp. Så jag ska ha vänster hand på den där lilla. Fast jag tror det är bättre att höger tar den vänster och sen byter han. Ja. Ja, du märker det. Du ska upp här. Du ska upp i alla fall. Tar du? Tack för tipset. Det är inte så. Håll i. Nu var det där. Tarzan! Det där går inte. Tarzan. Fan, testar du den först? Ja, för i helvete. Kolla. Ja, för i här. Kolla. Kolla, skinnet har gått bort. Ja, det är inte bra. Det är inte bra. Det är inte bra. Ja, det var att ta där. Det var att hoppa lite. Sen vad säger vi? Man kan inte. No man.